Vi är äntligen tillbaka i en mukbang. Alltså närsatt, men gud varför sitter du och är så snygg? Du spelar ännu snyggare. Jag var inte beredd, jag höll på med min telefon så jag bara... Jag fattade inte att du hade börjat. Okay. Jag måste också bara säga en grej. Jag vill bara säga så här. Att man sitter här osminkad bredvid den här snygga människan. Jag känner bara så här, varför bokade jag in den här dagen? Men förlåt mig, alltså i slutet av graviditeten kan jag få känna mig lite piffad. Men jag mår piss. Men jag är bara avundsjuk. Jag är bara avundsjuk. Du ska bara trycka ner mig lite så här. Du vet när man trycker ner. Alltså jag själv älskar ju att vara osminkad. Och med flottigt hår. Men det är jättebra att du orkar i alla fall. Alltså verkligen, gud. Men jag är så avundsjuk i alla fall. Men vi sitter här nu. Jag är nu i vecka 28 här snart. Och du föder ju vilken dag som helst. Vilken dag som helst. Alltså du föder vilken fucking dag som helst. Det är så spännande. Fjärde fucking barnet. Alltså, och här tredje barnet. Kunde du tro du har det nästan någonsin? kommit ikapp mig. Jag nu. vet. Det var ju det som var min plan. Vi satt så här gravida tillsammans. Då var ju du gravid med första och jag med trean. Ja. Men nu är du nästan ikapp. Ja, men det är för att ni har chillat nu ett tag. Ja. Ni har byggt på relationen. in en däremellan. Precis. Ni har jobbat på relationen och vi har bara kört på. Ja, precis. Vem som mår bäst, det ser ni ju. Precis. Men innan vi drar igång allt snack om graviditet och förväntningar och liksom allt ni kan tänka er. Men innan vi startar det så vill jag bara säga att den här videon är i betalt samarbete med Babybresa, Newbie och Owlet. Och som sagt, innan vi drar igång så vill jag faktiskt säga det att den här videon är fan maxad för er. För att nu har ni chans att vinna en tävling där priset nästan är värt 19 000 kronor. Oh my God! Kan jag också vara med och tävla? Jag tror faktiskt att du har det mesta av det här. För det här är ett maxat mammakit. Och nu ska ni få veta vad som ingår i den här tävlingen. Bland annat då de här produkterna. Formula Pro Advanced, Bottle Washer Pro, Superfast Portable Bottle Warmer, Owlet Dream Duo. Och den har ju faktiskt både du och jag använt. Vet du, jag älskar den och jag kommer ha den nu även till fjärde barnet. Jag vet. Alltså det är då som en liten socka som sitter på foten på bebisen som har koll på typ så här andning och allting. Det gör att man kan sova lite tryggare om natten, speciellt när man samsover också. Jag införskaffade ju faktiskt den när jag fick Ivy. Och det var på grund av dig. Ja, exakt. För jag minns det att så här, jag samsov med Ivy och jag kunde inte sova. Och inte för att hon väckte mig utan för att man är så orolig. Det är första barnet och man liksom hela tiden bara andas hon. Alltså man blir nervös med allting. Men med hjälp av den här så har man verkligen kunnat få sova och slappna av. Ja, och man har koll på bebisens sömn. Så att man kan, alltså, ibland så kanske man inte vill ha koll för man vet att man har haft en fruktansvärd natt. Men det är också kul att se sen hur sömnen bara blir bättre och bättre. Faktiskt. Så alltså verkligen dundertips. Och den här Dream Duo som jag sa, den innehåller ju även en baby monitor. Och den har vi också använt båda två. Och den är också riktigt bra. För där kan man också tracka allting. Precis så man som slipper det här hela tiden att springa till sovrummet. Bara, Exakt. Hörde jag någonting? Kan man bara så här, då kollar man bara. Hon sover fortfarande. Exakt. Det är faktiskt väldigt bra. Men vi är inte klara här. Sist men inte minst så kan ni även då i det här paketet vinna ett presentkort på Newbie på 5 000 kronor. Alltså ni vinner allt det här. Och för att vara med och tävla så ska ni kommentera på den här videon varför just du som mamma är värd att vinna det här maxade mammakittet. Men såklart vi är inte färdiga med alla de här paketen jag ska dela ut här. Det kan jag säga till er. Men jag tänker att vi tar lite snack emellan. Vi kommer även dela ut en rabattkod på Babybresa. Som gäller alltså på hela Babybresa. Och även på Newbie online. Men vi kommer till det snart. Nu vill jag faktiskt catcha upp lite. Alltså hur känns det att snart föda fjärde barnet? Jo, det känns... alltså du vet när man är i slutet av graviditeten och varje dag... Man är så klar. Alltså man vaknar upp och bara så här, idag. Jag vet. Idag. Och så bara nej, för idag. Och det är så jävla pirrigt. Alltså samtidigt som man också, jag vill föda nu. Alltså här och nu vill jag föda. Vill du? Men jag vill också typ skjuta lite på det. Var gravid lite längre. Det är sista gången. Det är sista gången. Men tror du verkligen det är det? Ja, det är sista gången. Nej, men tror du det? Men ja. Men det varför ska alla alltid fråga mig som men jag tror inte det är säker? Men jag tror inte det är det, Kingsam. Det är för fan fjärde gången. Ja, fast vet du vad, sist jag träffade dig så sa du så här: det kan ju hända att det blir en sladdis om typ 10 år. Men vet du, jag tror inte att jag orkar bli gravid igen. Alltså Alex är jätteöppen för 5 barn. Alltså det är så sjukt, det är så många barn. Ja, nej, men han är jätteöppen för fler. Men 5 eller 4 spelar ingen roll. Nej, men det är också så här 5 barn. Alltså snart börjar vi bli liksom familjen annorlunda känner jag. 4 barn är ändå typ så här någorlunda. Alltså nu får man göra som man vill såklart.
Men jag vet inte. Jag tror inte att jag har inte en till graviditet i mig. Jag har inte det. Jag börjar också liksom, alltså man är inte så ung längre. Det blir bara jobbigare för varje gång. Jo. Ja, men det blir ju det. Alltså det blir ju tyngre för varje graviditet. Ja, kan vi snälla prata om det? Ja, det kan vi. Det tycker jag är en så stor skillnad. När jag var gravid med Ivy, jag kände aldrig att det var jobbigt. Vi är på olika luncher. Jag kände aldrig att det var jobbigt att vara gravid med Ivy. Nej. Alltså nu känner jag att jag har ont. Du vet, Alltså, jag ställer mig... aldrig. Nej. Inte ens på slutet. Var det liksom lite tungt. Nej. Trycket mellan benen. Jag har aldrig haft det där trycket. Nej. Du har ont i ditt fittben. Där har jag aldrig haft. Nej. Alltså jag hade ändå, alltså visst att första graviditeten var lättare liksom på väldigt många sätt. För att man var yngre och starkare och liksom så. Ja. Men det var ju ändå inte, alltså det är klart att man ändå hade sina svårigheter. Jag minns inte det. Nej, men du mådde ju inte heller illa eller någonting. Nej, jag mår ju alltid så illa i mina graviditeter. Ja, Så alla mina starter är alltid jättejobbiga. Och sen mår jag jättebra och sen så mot slutet så blir det tungt igen. Och där är jag nu, där det är så här, jag vet inte hur jag ska orka liksom en dag till. Alltså självklart var det tungt när jag var gravid med Ivy. Det är klart det är tungt. Ja. Men jag hade aldrig någon så här foglossningskänsla. Nej, men det har inte jag fått först den här gången. Nej. Alltså det här är första gången som jag har foglossning. Alltså för det fick jag redan med Jalen. Alltså den här att jag känner att min höft eller vad man säger. Eller bäcken säger man väl. Ja, Att det var lite löst eller vadå? Det är lite löst. Du vet om jag Men du har ställer inte mig upp. Jo, för om jag ställer mig upp, du vet om jag har suttit ner länge i soffan till exempel. Och så ställer jag mig upp sen. Då är jag nästan som att jag knäcker till. Så att jag blir lite halt. Alltså när man har suttit ner så länge Alltså man känner sig så gammal. och ska ställa sig upp och börja gå. Det är som att säga, jag måste komma igång igen. Jag måste liksom, jag måste värma upp igen. Det är det jag menar. Då hade jag aldrig med. Nej, då kunde man ju bara ställa sig och gå typ. Men känner du skillnad nu att du var gravid första gången när du var 27? Ja, exakt. Jag födde när jag var 28. Nu är du 35. Och du födde när du var 28. Ja. Men känner du skillnad i kroppen? Ja, alltså det är ju det att allt är jobbigare liksom. Ja, man är bara mer och mer sliten. Allt är tyngre, jobbigare, alltså mer ont. Jag vet inte heller om det här hänger ihop med att du sen också är död. För du har också ungar utanför magen. Jo, såklart. Som man bär runt på. Såklart. Men där är det ju kanske också Alex som får dra det större lasset just nu. Just för att jag kämpar. Då får ju han kämpa med de andra barnen. Och de är ganska stora nu. Alltså du har ju fortfarande en liten. Jag vet. Alltså han är bara 1,5 typ. Är han ens 1,5? Jo, Nej. 1,5. Nej, inte än. Nej, snart. Förstår mina du? är ju ganska självgående. Ja, din yngsta är ju som Ivy. Och jag tycker att Ivy är enkel nu. Jag vill jättegärna ha 4 barn. För jag känner mig inte klar. Men jag vet inte hur jag ska orka det. Alltså hur orkar man alla barn? Vet du vad min rädsla är? Det är att man ska skaffa barn. Du vet, och att man bara säger inne i det här och bara, men jag skaffar 4 barn för det är min dröm. Det är verkligen min dröm. Men så kommer det fram till och bara så här, fan jag är rädd att jag tappar då att jag inte hinner se alla och hinner vara närvarande med alla. Förstår du? Om man bara skaffar barn men du är liksom, du hinner inte vara där. Förstår du? Kan du sluta säga Kan du säga vad du tycker istället så att nu får du mig att känna mig dålig här. Du kan inte alls tugga på räka. Men den liksom går aldrig sönder. Jag kan inte svälja den. Men du vet när man säger någonting där man redan känner så här, ser lite dålig och den andra säger bara jag bara, nej så känner inte jag. Jag har alltid i världen för alla mina barn. Jag ger dem exakt lika. Nej men jag tror att när man har flera barn liksom. Ja. Och ganska många barn, alltså 4 är ju ganska många. Då tror jag att det blir ju mindre tid för varje barn, alltså egen tid. Men vi gör ju så himla mycket som familj. Vi vill ju verkligen ha den här sammanhållningen i familjen där vi gör saker, där vi gör det mesta tillsammans. Och sen så får man hitta de här små stunderna i vardagen där man kanske bara så här, bara tar ett barn och går och köper en glass. Alltså bara de får liksom en liten stund där man kan sitta och prata bara vi 2, till exempel jag och Nicola. Det behöver inte vara att vi ska liksom spendera en hel dag tillsammans, bara jag och han. Utan man har de här små stunderna och det kan man ju få in med liksom 3 eller 4 barn. Sen så gör vi ju alltid allting tillsammans som en familj. Barnen går på träning tillsammans, de går på samma sport. De gör liksom, det får bli lite mer så. Tänker du aldrig, om inte vi säger att en inte vill gå på den träningen? Du bara, men det funkar inte annars. Nu är det så att det finns inget alternativ. Nej, men jag tänker till exempel, det kanske är någon som vill hellre gå i dans. Ja, men alltså det är det som är så...
alltså, det är det som är så positivt med att ha fått barn så tätt. Att de är ju typ i samma liksom, åldersgrupp Ja, det är sant. på typ träning och sånt. Har gått på förskolan tillsammans, kommer gå liksom i lågstadiet tillsammans. Alltså, man liksom gör allting ihop. Men ändå mellan er yngsta och äldsta blir det ju ändå typ 7 år. Ja, exakt. Det är ju där den stora skillnaden Där kommer blir. den stora skillnaden vara. Och att det, liksom, att det kommer en tjej. Och att de andra är grabbar liksom. Ja, Så hur där känns kommer det? Får jag säga ärligt nu? Ja. Var ärlig nu då. Du behöver inte vara PK. När du öppnar tårtan och så ser du att det är en tjej. Erkänn att du känner såhär yes! Yes! Jag känner mig sluta. Titta. Jag känner Då inte. låter det som att du får orgasm. Yes! Alltså, Herregud. ja men det är klart, alltså, jag blev jätteglad. Men jag var främst chockad. Alltså min reaktion är ju chock. Ja. För att jag trodde För du är så verkligen... inställd på kille. Alltså jag var så inställd på en fjärde grabb. Har du sett Maja Nilsson Lindelöfs gender reveal? Ja. Jag dog av garv. Ja. Alltså jag tycker den är så rolig. Och det är när hon får reda på att hon får en tredje son då. Eller hur? Ja. Och då vill jag säga en grej. Och det här är icke PK. Men det är väl helt okej att få känna så? Ja det är klart, alltså, Alltså, man jag tror känner ju att det man man som- känner. Vadå, Ja, men- alla känslor är väl okej? Jo men alla är ju så här, ja men vadå? För det är klart att så här, om vi ska vara helt ärliga, ja det är väl klart att det viktigaste är att barnet är friskt och att allt har gått bra liksom. Men det är ju inget fel att känna att så här, jag tycker det är väldigt kul att få ha en tjej. Jag tycker det är jättekul. Och det är väl inget konstigt, men jag vet ju att det blir ju väldigt mycket så här när folk är så här, man ska inte önska kön eller du vet så. Det är så här, Alltså- fan det är väl inget fel att få önska. Sen kommer jag älska alla barn lika mycket Alltså, ändå. ja men exakt, men felet blir väl kanske om man skaffar barn för ett specifikt kön. Alltså att man skaffar en 3 eller en 4 för att man verkligen säger, jo men den här gången så kommer det bli det motsatta kön. Alltså att man gör det bara därför. Det är väl kanske där det blir så här, inte lika... Det är en del som tror att du åkte till Cypern. Jo tack. Men det var väl då när jag var med? Exakt, när vi åkte tillsammans. När vi slog ihop det till en semester och... Lite kön va? Ja, bara välja ett litet kön. Nej men det har ju varit väldigt mycket så spekulationer. Och jag fattar typ inte riktigt, alltså är det verkligen så svårt att tro att man kan få det motsatta könet efter 3 likadana? Är det verkligen Men det är så? också så här. Det är ju 50-50 varje gång. Det är 50-50 varje gång och jag vet att du har typ sagt någon gång, vilket inte heller stämmer. När du är så här, jo men om man har fått typ 2 killar så är sannolikheten större att du får en till kille. Det var något sånt där du sa. Men det stämmer ju inte för det är alltid 50-50. Det är alltid 50-50 men om man kollar, vad var det nu? Var det typ om man kollar på hur andra typ trebarnsfamiljer ser ut? Alltså man kollar så här statistiken. Hur trebarnsfamiljer ser ut. Jo men och det hänger ju inte fyrbarnsfamiljer. ihop. Du skulle inte få en kille bara för att du har haft en kille. Nej. Alltså, så egentligen. här, det är ju 50-50. Eller det är faktiskt 49-51 Ja jag vet. varje gång. Jag vet. Så här, jag fattar liksom inte varför det är så svårt. Alltså, så här, jag fattar att jag inte kunde tro på det. För att jag var så liksom inställd på en till kille. Men att andra verkligen inte kan tro på det och därför drar slutsatsen att jag har varit på Cypern. Alltså för mig är det också så här, också när man vet att jag tycker att det är fel. För det har jag varit så här ganska öppen med. Alltså, nej, jag hade fan inte gjort det. Jag tycker att det är moraliskt fel att åka Det och blir välja lite att kön leka för sitt Gud. barn. Ja, exakt. Och så här, väljer vi kön, ja vad ska vi välja sen? Ska vi välja hårfärg? Ska vi välja liksom ögonfärg? Ska vi välja allt liksom? Sen gör alla som man vill. Nej men jag håller med. Såklart. Men det är liksom min åsikt och ja. Det håller jag med i. Nej men så det är det. Jag tror att det fortfarande sitter folk som tror att jag har varit på Cypern. Men det har jag inte. Men det var ju tur att du inte behövde det den här gången i alla fall. Ja. Däremot 5:e gången då hade jag också. Nej, för då har du fått en tjej. Alltså förlåt mig, men det är också så här om vi bara ska få prata lite så. Så är det ju så mycket roligare med tjejkläder. Ja, jag har ju inte hunnit jättemycket än. Ja men, Men av det jag har hunnit, ja det finns ju jättegulliga tjejkläder. ja, Det men gör alltså det. du vet när jag köper grejer till Jalen till exempel eller till Ivy. Det är så mycket roligare att köpa till Ivy. För då kan jag verkligen du vet köpa så här, ja, men gulliga kläder. När jag köper till Jalen då är det så här, det är antingen bilar att välja på eller dinosaurier. Ja, men det är också så här, när jag köper kläder till mina barn så är det ju främst så här, jag köper kläder för att de behöver kläder. Ja. Alltså det är ju verkligen så här, ja då spelar det ju typ ingen roll hur det ser ut. Jag köper liksom mjukisset, jag köper lite jeans för Nicola har ju börjat skolan och vill ha lite så här coola baggy jeans. Det är typ det. Medan nu när jag köper för den här lilla bebisen då är det ju verkligen så här, Det är volanger. vilken gullig liten blommig body med volanger. Alltså då väljer jag ju den specifikt för hur den ser ut. Medan för grabbarna är det ju bara så här, okej, likadana mjukisset till allihopa, det blir jättebra. Jag tar 3 i varje färg. Ja och så gillar hon den bara,
Toppen tar den i alla färger som finns, det blir jättebra. Ja. Men på tal om kläder, Newbie har ju väldigt mysiga och fina barnkläder. Har du köpt mycket från Newbie innan? Ja, med alla barn. De är faktiskt en av de få som har fina pojkkläder. Det har de faktiskt. De har mycket så här hängslebyxor. Ja, men de har lite den så här, lite gubbiga stilen. Ja. stilen för småpojkar, vilket jag gillar. Nu är det här väldigt så här neutrala kläder skulle jag säga. Och det vill jag också flika in och säga, så med min kod KLARA15 så får ni alltså just nu 15% rabatt på Newbie om ni handlar online. Och för att få ta del av koden så måste ni handla 2 eller flera plagg. Men då får ni alltså 15% rabatt och det finns så mycket fint hos Newbie. Men när vi ändå är inne så vill jag också prata om Baby Bresas, den här otroliga maskinen som jag vet är uppskattad av väldigt, väldigt många. Den här har vi använt så mycket för både ersättning men även för välling. Och den är så enkel att använda. Och till exempel på natten om barnen tar flaska så behöver ni liksom inte gå upp och värma eller tänka på sånt. Utan den här sköter allting så att det är perfekt varmt. Ni tar liksom exakt de måtten ni vill ta. Och sen tar den ut det i flaskan och den flaskan är klar på alltså 2 sekunder. Det är så jäkla smidigt. Alltså den här har räddat mig så mycket. Ni har väl också den här? Ska bara bli klar här först. Den är i alla fall superbra. Nej men alltså jag älskar den här. Men Baby Bresa har ju så mycket. Så Klara 20, nu får ni just nu 20% på hela Baby Bresas hemsida. Och det här händer fan aldrig. Så passa på nu. Men nu har jag en till fråga till dig Kinsa. Ligger ni nu? Med 3 barn och snart 4. Alltså vi ligger så mycket just nu. Klara, jag är fel person att prata om. Nej, Jo. vet du att jag har varit så kåt den här graviditeten. Kan någon ta mig härifrån? Men vadå, ni har ju alltid legat mycket. Klara! Men vadå, ni har ju det Kinsa. Alltså så här, nu på slutet, Ja. då är det verkligen, alltså jag orkar ingenting. Och du vet så här när man bara såhär, men färdknäppen kan ju dra igång förlossningen och springa i trappor. Och jag är så här, jag vet inte vad som är värst. Ska jag ligga? Ska jag springa i trappor? Jag orkar ingenting. Nej, du ligger inte nu. Ja men alltså nu är jag helt, alltså Är det så? nu är jag helt slut. Det som är jobbigt också när man börjar bli så här gravid, det går ju liksom inte att ligga i så många positioner. Nej men också så här, jag har foglossning så varje gång hon rör sig så alltså, gör det så ont i mitt fittben. Att jag är verkligen så här, alltså rör mig inte. Ingen får röra mig. Och så får det vara. Men får det vara. min foglossning sitter inte i fittbenet. Nej men det kan ju vara lite olika, det kan ju vara typ så här nere i ryggen, det kan ju vara höfterna, det kan vara liksom, det är hela, alltså bäckenet går ju runt. Och jag får ju väldigt mycket de här ilningarna i blygdbenet, alltså som en kniv typ, som så här stäbar mig i blygdbenet. Ja, det är inte nice. Det är inte nice. Men det är inte alls nice. Nu ligger hon så långt ner också så att det är verkligen, alltså när hon rör sig så jag är typ helt öm, alltså livmodertappen är liksom helt öm. Du kommer ju föda när så. Ja, jag tror det. När tror du då? När föder du? Går du över tiden? För du har 22. Jag har 22 maj som BF. Jag kommer nog inte gå över tiden. Det är upp till mig, typ. Om jag vill bli igångsatt eller inte. Ja, för tillväxtultraljudet. Var hon mäter liksom väldigt stor. Och så här, jag har fött ett stort barn innan och det är liksom 4:e barnet så det är inga konstigheter. Alltså jag vet att jag klarar av att föda ett stort barn. Men jag vet inte om jag vill gå över tiden. Alltså helst vill jag att det ska dra igång naturligt. Så jag hoppas ju verkligen att det har gjort det. Jag har ju säkert fött när den här videon Ja. släppt. Men Gud vad sjukt. jag hoppas ju att det drar igång av sig själv. Men kommer jag till BF så är jag fine med att bli igångsatt. Jag vill inte gå längre. Du än blev det. igångsatt med 2. Alltså första var ju ren igångsättning. Ja. För då gick jag ju Du gick över tiden så mycket. ja, nästan 2 veckor. Det var typ så 11-12 dagar. Ja. Då var det igångsättning med en sån här ballong där de just vidgade det. liksom tappen och då gick vattnet och då drog värkarna igång liksom. Så det gick jättesmidigt. Och sen så andra drog igång naturligt med verkar. 3:an. Men får jag bara fråga, blev det någon skillnad i förlossningen? Nu blev din första förlossning ingen rolig överlag. Men 3:an fick du också igångsättning, eller hur? Alltså 3:an var, jag hade liksom jättemycket förverkar till och från i typ alltså 2 veckor. Så när jag var på min kontroll, hon bara men du är ju 4 centimeter öppen så kom in så tar vi hål på vattnet så drar det igång. Så jag kom ju in till BB och hade, så här, jag hade lite förverkar. Men jag var 4 centimeter öppen och de kunde bara liksom ta hål på vattnet och då drog det igång och sen 4 timmar senare så var han ute liksom. Så här, ja det var ju en igångsättning. Ish, Ja, men liksom lite mer så. Men snabb. kändes det stor skillnad på en igångsättning och föda naturligt? Alltså båda är ju liksom naturligt, men Ja, men det kändes som att kroppen var mer liksom redo.
Alltså jag var redo alla gånger för att jag gick över tiden. Men däremot blir man igångsatt innan BF, alltså så här, typ 2 veckor innan, då är det ju såklart en annan process. Alltså om man inte är mogen, men jag var ju liksom, jag var ju mogen och så. Så det är så här, nej, det var typ ingen skillnad. Alltså grejen är att med mitt andra barn, när jag hade, alltså när det drog igång med verkar, ja då höll det ju på jävligt länge. Så det var ju skillnaden. Det var ju snabbare för mig att få hjälp än att låta kroppen göra det själv. Men jag vill ju verkligen den här gången att kroppen ska få göra själv. Ja. Men Så vad har vi du får sagt se. för datum? Vad tror du? Typ 17 maj. Nej, Jo. inte så mycket tidigare. Jo, några dagar. Det tror jag. Du har gått över tiden varje gång. Men jag har också blivit flyttad varje gång. Ja, jag fattar. För jag har alltid fått mitt BF typ en vecka tidigare för att de har mätt Jag fattar. stora i början. Den här gången blev jag inte flyttad. Men gud, 17 maj, då är det ju verkligen när som nu. Men gud, okej. Okej, sista nu då. Vad tycker du har varit liksom bäst att ha med dig i BB-väskan? För folk som ska föda nu för första gången. Alltså en babybrössa. Nej, jag skojar. Hjälper Klara på jobbet. En skön pyjamas. Alltså man behöver ju typ inte så mycket. Nej. Alltså, det är det som är så bra i alla fall här när man föder på de här sjukhusen här i Stockholm, så finns ju typ det mesta. Men typ en skön pyjamas till mig. Ja, det tycker jag var så jävla viktigt. Att få på och sig sköna tofflor. byxor och tofflor. Ja, Exakt. skön pyjamas och tofflor till mig, och sen till bebisen bara ett gäng liksom pyjamasar, gärna med typ dragkedja eller med knapp, alltså hellånga sådana, för att liksom slippa hålla på med body Ja, och nej, byxor men det pallar och man sånt. inte. Bara så här smidig. Och en typ en liten mössa. Ja, om man föder när det är liksom lite kyligare så är det bra. Annars alltså, nej. Alltså lite godis är nice när man väl har fött sen. Då vill man ju ha allt det. Ja, men så det kan man ju också köpa där. Men du gillade ju den här vattensprutaren mot din fitta. Du vet den här vibratorn, Ja, så att du skulle exakt, komma där på Nej, men med första barnet Plam, så... eller vad heter den? Exakt, med första barnet så behövdes ju verkligen det. Ja. Men sen andra och tredje gången så, alltså återhämtningen var ju så smidig liksom. Men en sån är ju väldigt skön att ha när man alltså har blivit sydd och så. Att spruta vatten samtidigt som man kissar för att det inte ska svida så mycket. Men vad känner du då inför förlossningen? Alltså tredje förlossningen? Har du något liksom... Alltså jag tycker inte om att föda Önskemål. barn som du gör. Ja, jag älskar det. Nej men alltså jag fattar inte vad det är du Alltså älskar. jag är så ledsen att det här är sista gången. Men vad är det du Det är älskar? sista gången jag ska vara på förlossningen och på BB. Men vad är det du älskar? Jag fattar inte. Det är Hela liksom... stämningen. Alltså, Nej men va? Jag tycker bara det är en ångeststämning. För jag vet att så här, snart ska jag spricka och gå sönder. Och det gör pissont. Ja, men det är också så mycket runt omkring som är helt, Alltså det är helt klart, otroligt. nej men vänta, det är klart att jag längtar efter det här, du vet, att komma ut med en liten bebis. Ja, men få och se att vem liksom... det är som gömmer sig där inne. Ja. Få se liksom liksom de kommer- hur ser bebisen ut, alltså allt. Det är Hoppas det. hon inte ser ut så. Nej, men alltså snälla. Alltså jag kan säga så här, ja det är klart att den känslan är mysig efteråt. Men att Men också ligga pirrigt där. när man åker in dit. Ja, Och bara så här, nej. hur ska det här gå? Hur ska jag göra det här? Nej. Vilken position ska jag föda i? Nej, Jag funderar på att skippa epiduralen den här gången. Bara för att så här, Det där är för mig någonting som att, nytt typ. det där är för mig som att säga jag skippar huvudvärkstabletten när jag har ont i huvudet. Man bara why? Ja, det kommer ju säkert sluta upp med att jag skriker efter den här Ja, jävla men varför epiduralen skulle du inte ändå. vilja ha epiduralen? Men jag vet inte, jag känner bara kul att testa något nytt. Och så här, ja, det gör ju fitt ont att föda barn även med epidural. Så jag känner så här, Alltså grejen är, för mig har det varit så här, epidural har varit en räddning. Sen har mina förlossningar gått så jävla snabbt så jag har ju inte fått njuta som du har av epiduralen. nej. Du berättade för mig att så här, epiduralen, då kan man liksom spela kort och Ja, man kan hänga. ja, med första Det har och jag andra aldrig, var det ju nej, men så. jag har aldrig upplevt det. För när epiduralen är gjord, då föder jag. Ja. Typ. Så att jag har aldrig egentligen njutit så mycket av själva epiduralen. Men då hade du kunnat köra utan epidural. För du föder ju direkt. Du föder ju så jävla snabbt. Alltså jag har ju tagit epiduralen för att mina förlossningar kan vara så jävla utdragna. Men vad då menar du att då hade jag kunnat skippa den? Ja, men vadå? Om du säger att du... För så här, epiduralen tar ju ändå inte bort den här kryssnings... Det är det jag menar. Smärtan och trycket liksom när man föder. Så om du ändå föder direkt efter gör att jag. du brukar få epiduralen. Så tror jag att så här... Alltså nu ska du ju såklart ta den om du vill det. Det behöver du inte vara orolig för, det kommer jag absolut göra. Nej, Men alltså, har du ingen önskan inför den här gången? längtan att ligga där igen? Nej. Hur du vill att det ska gå till typ? Nej, vet du vad? Jo, så här. Jag tyckte att det var magiskt att föda barn andra gången om man jämför med min första gång. För min första gång, då är man är lost, man vet inte alls vad som händer, du har ingen kontroll, du vet inte hur din kropp liksom, vad som händer, någonting. Andra gången så visste ju jag att så här, jag tror att jag kan krysta nu, för jag tror att barnet är här liksom. Men gick det snabbt andra gången? 2 timmar.
Men från att du fick verkarna hemma? Ja. 2 timmar? 2 timmar. Från att du började vara hemma och fick verka till Nej, så här, mina förlossningar har alltid varit samma. Jag får lite förverkar på dagen Ja. och så går jag runt med förverkar. Vi gick och typ brunchade och typ hängde bara vanligt. Och sen på kvällen har jag dragit igång. Och från när vi kom in till BB, Då var det 2 timmar. då var det 2 timmar. Men innan hemma var vi kanske bara 1 timme. Så det har ju gått ganska snabbt hela tiden. Och då menar jag 2 timmar tills att han var ute då. Och Ivy var 6 timmar. Så det har ju gått väldigt snabbt och jag känner bara det är jag typ nervös för 3:e gången, hur snabbt det kommer gå. Ja, för det känns ju som att så här, alltså när jag pratar med vänner som har fött barn så verkar alla ha ganska lika förlossningar alltså varje gång. Alltså jämfört med sina tidigare förlossningar. Att det är så helt enkelt din kropp föder barn. Exakt. Alltså din livmoder föder barn så. Så det kommer ju förmodligen vara samma förlopp även den här gången. Alltså min önskan är nog bara att känna att jag har kontroll själv och jag tyckte det som var lite coolt med Jalen, det var att jag fick känna honom när han kom ut. Det är så jävla coolt. Alltså när man känner det här varma huvudet med liksom så här kletiga håret och så känner man det liksom mellan sina ben. Alltså det är så jävla coolt. Tycker du inte det? Vet du vad jag ska säga den här gången? Alltså jag ska säga att jag vill göra allt själv. Ska du inte bara be dem att lämna rummet? Ska du inte bara föda hemma? Nej, men alltså jag funderar faktiskt på... Nej. Nej, på sjukhus vill jag vara. Jag vill vara på sjukhus. Ja. Jag hade inte velat föda hemma ifall att det skulle hända någonting eller så. Men du vill att de backar helt nu? Ja, men hon gjorde ju det nu, alltså 3:e gången. Då var ju hon så här, alltså för det första, jag hade ju inga kontroller. Där hon, alltså under tiden då hon bara så här, nu är det 4 centimeter, nu är det 5 centimeter. Alltså inget sånt gjorde hon. Utan jag kom in, de tog hål på vattnet och det drog igång. Och sen är jag bara så här, vänta nu kommer trycket i röven, Då var hon så här, då gör vi i ordning för liksom. Men får jag fråga, när det kommer, vet man då att det är då man krystar? Ja, det är då, alltså när du känner det liksom så starkt i arslet. Det är ju då huvudet alltså är på röven väg. håller på att explodera, det är det man känns känner. som att man ska skita ut en soffa. Men vänta, får jag så fråga? jag kände det och då var ju hon bara så här, alltså det var inte så att hon bara, då måste jag få kolla så att du är 10 centimeter, utan hon var så här, då börjar vi göra allting i ordning här för själva liksom. Hur la du det då? Då låg jag på sidan och då var ju hon så hands off och jag styrde liksom hela så här. Men vadå, sa hon inte ens när du skulle krysta? Nej, men det kände jag ju. Ja, nej, det minns inte jag om jag gjorde. Hon kanske också hon kanske sa lite så här, nej men nu får du pausa lite för att så här, den där man vill är ju bara. Ja. Men då styrde jag liksom det sista själv. Tog du emot honom då? Ja, jag drog ut honom. Så jag har ju på videon Alltså, man ser det är liksom att han sån hänger liksom halvvägs ut så här från mig. Det är jävla sjukt. Det är sån lättnad när liksom bebisen kommer ut, för det är verkligen som en stor bajskorv som har suttit i vägen. Alltså det är en, alltså... Nej, det är en enorm jävla bajskorv. Ja, alltså det är en fruktansvärd, alltså det trycket i röven. Ja, alltså, Det går inte att bedöva bort. Nej, tyvärr. och vi måste också prata om efteråt när man försöker bajsa. Då är jag ju livrädd att man ska spricka. Och då kommer det en sån här liten bajskorv jämfört med det här stora huvudet liksom. Fruktansvärt. Det märkte jag med Jalen när jag födde honom, att jag bajsade lite. För jag märkte att de tvättade undan. Ja, du märkte det? Ja. Jag har aldrig märkt det. Nej, för du är bara snygg och pick me, eller vadå? Nej, det är väl jag klart brukar alltid få diarré precis innan. Ja, men jag fick diarré. För jag har ju tömt hela mig. Och så frågade jag Alex, jag bara, har du märkt om jag har bajsat på mig någon gång? Men han sa att han inte har märkt det. Men han kollar han ju vill inte också heller. inte säga. Men han står ju också här, han vågar ju inte kolla mellan. John säger också att jag inte gjorde det, men jag kände ju lukten och jag såg att det Kände tvättades. lukten. Ja, det luktade bajs. Ja, men se, det är helt normalt, Men det är någonting jag vill göra den här gången i alla fall. Ha lite mer kontroll själv. För att när jag tänker på det här, jag fick det här trycket i röven, men ingen sa åt mig att kryssa. Kommer du inte ihåg det, Majvi? Att jag bara satt där och satt i flera timmar och jag kunde säkert ha kryssat för länge sedan. Och sen kom hon nästan ut i toan, för hon var ju där hela tiden. Ja, exakt. Ja, hur som. Det är i alla fall någonting. Men sen till BB-väskan. Jag har egentligen samma grejer. Att jag har pyjamas och tofflor. Det var jätteviktigt för mig. Och typ en stor tisha. Och sen också, eller typ en sån här kimono över pyjamasen. Typ när man ska gå ner och käka frukost eller så. Ja, verkligen. Men vi har inte sovit Kan det vara över. nice? Vi åkte Nej, hem. jag ska ju sova över. Fy fan vad jag ska sova över. Är det så? Ja! Alltså, Men jag alltså- hade gärna stannat typ 2 nätter, men det kommer bli en natt. Alltså nu kanske jag kan fråga om man kan få en långtidsboende. För vi har ingenstans att bo ändå. Vi har Alltså, inget passa hem. på och njut. Alltså var i den där bebisbubblan på BB i alla fall en natt. Ja, men alltså, tar det är du hand om mina magiskt. 2 barn här hemma då, eller? Ja, men ja, jag kan göra det. Jag gör det. För Du att går- du du ska, kommer för sen äta- börjar det. Sen börjar kaoset. Sen kommer man hem till Och fy kaoset. fan, kommer det vara en chock eller var det chock? För jag tyckte att det var en chock mellan 1 till 2 barn. Ja. Kommer det vara samma chock mellan 2 till 3? Nej. Inte? Nej, inte Varför? alls. För att det är alltså... Det är redan kaos. Ja, det är redan kaos liksom. Ja. Och sen alltså när bebisen när 3:an är så liten, alltså den hänger ju bara på.
Det är först när 3:an börjar typ gå och bli lite mer så egen vilja och självständig. Det är då man bara så, okej, jag har 3 barn, jag har bara 2 händer, fuck vad gör jag liksom. Men då är det tur att Ivy blir äldre och äldre. Ja. För så är det ju ändå. Ja, det kommer gå jättebra. Ja. You got this sweetie. You got this. You can do this honey. Men i alla fall, vet ni vad? Det här var allt från mig och Kinsas gravidmukbang här och nu. Nästa gång vi pratar, eller nästa gång vi sitter ner så här så har väl vi båda fött. Gud vad sjukt. Vad sjukt alltså. Kommer du ha räkan igen? Kommer du liksom, känner du att du har någon tid över? Jättemycket. Men hur kan du ha det? För att jag har Men du har äldre barn, Kinsa, det är det som är skillnaden. Alltså vi har sovit jättebra nu i över 2 år. Vi har sovit hela nätter i 2 år. Alltså allt är så mycket enklare nu. Och nu börjar vi ju om. Men det ger mig också så här, det finns en gräns. Alltså när lillan här, när hon är 3 som Sasha snart är, då är vi där igen. 2 tycker jag. Det är bara 3 år. Ja, nej, men det blir alltså ännu. Alltså vi är 3 nu, det är alltså helt chill. Eller alltså helt, nu tar jag i lite, men jämfört med innan. Jo men det är ju lite så, det är typ 2-3 år som är kämpigt och sen blir det bättre och bättre. Och det går så fort, så det är bara hang in there och sen är man ute på andra sidan igen. Med liksom som ni ser så är jag inte ute på den andra sidan än, men jag kommer. Men som sagt, tack för oss. Glöm inte att vara med och tävla nu i den här otroliga tävlingen. Där ni alltså kan vinna produkter för nästan 19 000. Och som sagt, är ni sugna på något från Babybresa så uppger ni Klara 20. Och är ni sugna på något från Newbie så kan ni köpa 2 eller fler varor och få en rabattkod som är Klara 15. Hej då så länge! Hej då!